Arean av en kvadrat är 100 kvadratcentimeter vilket svarsalternativ är närmast längden av kvadratens diagonal. Och då är det så här att om jag har en kvadrat och det här gäller för alla kvadrater så här så kan vi kalla den här sidlängden för x. Då är den här sidlängden lika stor. Den här diagonalen kommer på grund av Pythagoras sats alltid att vara kvadratroten ur 2 multiplicerat med x om jag har en kvadrat Så länge det handlar om kvadrater. Är det en rektangel eller något sånt där då kan jag inte använda mig av det här. Då är det inte det här sambandet. Men i det här fallet eftersom det är en kvadrat så är diagonalen kvadratroten ur 2 gånger den här sidlängden. Och har jag en kvadrat som har en area på 100 kvadratcentimeter så längden gånger bredden x upphöjt till 2 är lika med 100 Så om jag tar kvadratroten ur på båda sidor så får jag att x är lika med 10 Så den där sidan är 10 den där sidan är 10 och den där sidan är då kvadratroten ur 2 gånger 10. Frågan är ju då vad kvadratroten ur 2 gånger 10 är. Ja, då är det så här. Talet kvadratroten ur 2, det brukar dyka upp ganska ofta på sådana här högskoleprov. Går ni kvar i gymnasiet så dyker de här upp ibland också på nationella prov som ni skriver. Så kvadratroten ur två, det är ett bra tal att kunna utan till. Och det här talet är ungefär lika med, ska vi egentligen skriva här, för det kommer inte att bli exakt. Ungefär lika med 1,4. Eller om man vill, 1,414. Sådär. Det är de första decimalerna. Så lär i alla fall att kvadratroten ur två är lika med 1,4. Så kan vi ta 1,4. Multiplicerat med 10 så får vi 14, alltså svarsalternativ C.